Under 2020 så bröt covid-19-pandemin ut. Det innebar stora omställningar, inte minst inom skolan där personal och elever snabbt fick anpassa sig efter nya förutsättningar. Och i många skolor så skedde undervisningen helt eller delvis på distans. Det innebar även att ungdomar i mindre utsträckning kunde delta i organiserad fysisk aktivitet, då många idrottsföreningar fick anpassa eller helt ställa in sin verksamhet. Precis innan pandemin bröt ut så hade vi samlat in data på 1139 sjundeklassare. Därför blev det ett mycket bra tillfälle för att göra en ny datainsamling under våren 2021, under pandemin. Just för att undersöka hur pandemin hade påverkat ungdomars liv och deras fysiska och psykiska hälsa. Det öppnades ett fönster att kunna titta på hur ungdomars skolgång och hälsa hade utvecklats före och efter pandemin. Och det var ett fönster vi inte kunde gå miste om. Det är få gånger man får den möjligheten att göra den typen av studier. Så att vi kunde få goda resultat för vad vi ska satsa på för insatser för en snabbare återgång. Totalt så deltog drygt 51% i den uppföljande mätningen av de som hade varit med vid start. Vi mätte fysisk aktivitet med rörelsemätare som de hade på sig under en vecka och de svarade på frågor om bland annat psykisk hälsa. Resultaten från rörelsemätarna visade inte på någon skillnad i den måttligt till högintensiva fysiska aktiviteten innan och under pandemin. Dock såg vi att ungdomarna rörde sig mindre i lågintensiv fysisk aktivitet och hade även mer tid i stillasittande på vardagar. Det blev att man var hemma mer. Man gjorde inte lika mycket eftersom att det inte gick så mycket att göra. Så man kunde inte åka till vissa ställen och göra olika saker. Så det blev att man satt hemma. Jag körde gymnastik så att alla hallar blev ju stängda. Så vi fick köra styrka utomhus. Men vi körde lite grann fortfarande. Den här studien visar att stillasittandet har ökat bland tonåringar som var med i studien. Och stillasittande bland barn och ungdomar har varit ett problem som vi hade redan innan pandemin. Så nu är det ännu viktigare att samhället hjälps åt att se till så att det kommer mer rörelse där barnen är och vistas. Det gäller både i skolan och på fritiden i olika aktiviteter men också i hemmet. Och hur var det med skärmtiden? Såg vi någon förändring i hur ungdomarna använde skärmtid under pandemin? Ja, här såg vi att skärmtiden ökade både på vardagar och helger. På vardagar så ökade andelen som uppgav att de hade 5 timmar eller mer i skärmtid från 23 till 41%. Motsvarande grupp på helger ökade från 49% till hela 68% från innan till under pandemin. Eftersom att du var inomhus, du kollade mer på mobilen eftersom att du egentligen inte hade något annat att göra. Ja, och vi blev ju avstängda från skolan för att halva vår klass hade covid. Så då satt man ju bara inne. Vi undersökte också den psykiska hälsan och där rapporterade flickorna en markant försämrad psykisk hälsa under pandemin med fler ångestsymptom, lägre livskvalitet, fler psykosomatiska besvär och att de i större utsträckning upplevde hög stress. Pojkar rapporterade också en försämrad psykisk hälsa på samtliga utfall förutom ångest under pandemin jämfört med innan. Alltså jag tyckte pandemin var väldigt jobbigt på flera olika sätt, men framförallt med rörelsen då att träningar blev inställda, matcher blev inställda och du kunde inte gå ut, så jag fick sitta mer hemma och då rör man inte sig lika mycket. Och hur var det med sömnen? När vi frågade ungdomarna hur de hade sovit så uppgav de att de hade sovit mindre under pandemin i jämförelse med innan. På frågor om socialt umgänge så uppgav drygt en tredjedel att de hade träffat sina kompisar fysiskt mindre än tidigare men träffat dem mer på nätet. Gällande distansundervisning under pandemin var det endast 2-5% av skolorna som hade haft det helt på distans, medan 74% hade haft delvis distansundervisning. Vi hade ju lektioner via Teams. De kunde ju bara trycka av kameran och då såg inte jag vad de gjorde. Så vi försökte ju fokusera mycket på att kanske bara träna kroppen, hålla igång lite fysisk aktivitet. Men det var väldigt svårt att genomföra någon lektion då. Men vi gjorde ju vad vi kunde. Ungefär hälften av ungdomarna svarade att distansundervisningen hade påverkat eller kommer att påverka deras skolbetyg till det sämre. Så sammanfattningsvis bland de här ungdomarna så verkar det inte som det skett så stora förändringar i fysisk aktivitet. Men däremot så har det skett en stor ökning i skärmtid
och en ökad psykisk ohälsa under pandemin jämfört med innan. Det är svårt att veta de långsiktiga konsekvenserna, men om vi tittar på de kortsiktiga som är nog så viktiga att beakta, så var det ju så att unga fick en skola på distans som de inte var vana vid. De hade inte tillgång till föreningslivet som tidigare och många gick till och med miste om sin student. Det här är viktiga frågor att ta reda på hur vi kan jobba framåt och inte bara här och nu utan för kommande generationer. För vi vet att pandemier kommer att komma tillbaka. Och då ska vi vara bättre rustade för när vi behöver ställa om, när skolan behöver ställa om, när föreningslivet behöver ställa om. Så vi ska använda den här kunskapen som vi har fått och göra bra åtgärdsplaner för den dagen vi står där och behöver göra om det igen.